Då har vi Fredrik Lagerberg. Ja, Fredrik, han kommer att presentera en hummer och saffranskokt fänkål med klo, spetskål, gemsallad, levainbröd och en apelsinsmörsås. Det förutsätter vi att det var en liten varm sak. Därefter så kommer det då den här glasbakade hummerskärten och en japansk omelett med en svesjaost, pepparrot, gräddfil, champignon och lite soja. Ja, det är otroligt mycket härliga smaker och ingredienser. Och mycket recept och papper blir det ju. Ja. Jag har bläddrat mig fram nu till Daniels rätt här, så jag är beredd på den. Hur ser det ut där, Rickard? Vad tycker du? Ja, jag tycker det verkar vara samlat och bra i ordning. Hur känns det, Fredrik? Ja, lite efter tiden, men... Lite efter i tiden? Ja, jag ska nog komma ifatt. Ja, men det jobbar du in. Det är ju så att det är ju det som alla kämpar med, tiden. Och då kan man fråga sig, så här, varför får man inte mer tid då när man tävlar i matlagning? Men det är ju så att det funkar inte riktigt på... Ja, de börjar klockan 7 stort sett, så att i och för sig skulle de kunna börja tidigare. Men bara för att vi ska få det lite kompakt och lika för alla, så har vi kommit fram till att 5,5 timmar, det bör man klara det på. Framförallt då när man har fått öva på den ena rätten så pass länge som man har då.